Tja! Idag är det 4 juni 2020. För 2 veckor sedan hade jag inte en tanke på att skaffa en segelbåt. Så Sölva hemma hos en polare som sa bara, men jag har en gammal båt. Om någon vet vad en askeladd är för något. Så vi drog fram den ur skogen, putsade den lite, slängde den i sjön. Och nu har jag seglat varje dag. Och nu ringde han och sa att vi har något som heter Snipe. För 3000 spänn hittade på Blocket och det var något hål i båten och grejer. Och nu ska jag upp en Bertelje och kolla på den. Så är det igår. Ja. Den verkar rejält. Den är häftig. Det här är pärlan. Där ligger masten och bullen. Vad väger den här, vet du? Nej, den ska nog inte vara för tung. Och det här är våra... Ja, exakt. Mm. Här är den där skadan som man behöver spackla i. Ja, just det. Mm. Ja, vad väger den? Ja, vi får se. Oh. Nej, jag är ganska positiv faktiskt. Okej, okay. Ja, men det är bra. Det här kommer du att gilla, kan jag säga. Ja, spännande. Mm. Vi får se om ett tag. Absolut, ja. Om till 2003. Vi får se om det här betyder slutet på vår vänskap eller inte. Det är väl ganska troligt. Okej, okay. Vi återkommer. Här är masten i alla fall och allting ser jävligt ruttet ut. Jag håller på att sätta upp det. Ja, vi återkommer. Här är den. En jävla pärla. Gamla Bettan. Okej, okay, de har gjort en riktigt professionell sån här varningsflagga här. Båtjärn är på plats. Den ser ut som ett jävla vrak i mina ögon. Så att just nu har jag svårt att känna någon sån större entusiasm faktiskt. Men jag litar på Håkans dåliga omdöme faktiskt. Ja, jag känner mig inte pessimistisk utan optimistisk. Du tycker vi har gjort världens deal? Ja, det måste jag säga. Det är en bra deal. Ja. Det är klart att vi behöver pyssla med den lite grann nu. Och det är inte kul att slänga i den som den är, utan man vill väl slipa av det där, laga det där som var i botten och blåsa på den med min färgspruta så det blir snyggt och prydligt och så. Jag får lita på ditt dåliga omdöme helt enkelt. Det tycker jag du ska göra. Det finns det andra som har gjort tidigare och blivit besvikna så att... Ja, hemma i Hölle. Ingen kommer ihåg en fegis, hjärnen nu. Här kommer han farandes i buskaget med den nya köpta båten. Ser ut äkta. Det är senaste års modell. Det är tidigt 1970-tal. Det är toppmodern. Ja, jag läser på den här typskylten. Det står Skipper Fiberglass Snipe. Och så står det att det är att den har nummer 15044 och att den är tillverkad i av Erling Olsen på Esbjerg i Danmark. Vad säger man? Så är det en dansk båt? En dansk jävel alltså. Det är till Sniper. Vad må vi nog göra nu? Nu? Okej, okay, ja, Håkan, vad ska alltså vi göra? Renoveringsplanen för våran Snipe. Yes.
För det första ska vi ta reda på exakt vad det är för årsmodell utifrån serienumret. Men den har ju sett sina bästa dagar. Ja, det kan jag lämna. Vi kommer att plocka bort alla beslag och fästen och hakar och klips och grejer. Slipa ner hela överdelen nu till att börja med. Och sittbrunnen, snygga till den. Ja, det behövs. Vi har ju fina durkar. Det ser för jävligt. Ja, durkarna är fina. De är fina. Men det är väl egentligen det enda på båten som är fint. Det är väl det enda som man kan kalla något sån här, ja, precis. Det är ju i ett sånt skick som vi tycker att det kan vara acceptabelt. Resten om man tittar här, det är ju för fan. Det är inte katastrof, men... Det är mera bara... För den händige. Ja, det är väldigt solblekt. Lite uttorkat, lite tråkigt. Vi kommer att slipa ner den med slippapper. Och gå upp till kanske ett 400 papper. Och sen lägger vi en grund och sen har vi en vanlig, planen är att vi lägger en vanlig billack som en snygg röd färg som jag faktiskt har en halv liter av i garaget, så sparar vi in några kronor på det. Precis. Och när det är klart då vänder vi på steken och under tiden när vi har plockat bort allting här så ska vi se vad det är som fattas också i beslag och se vad vi kan få tag på det någonstans. Just det. Sen vänder vi på seken och då finns det faktiskt ett litet hål i botten. Det är inte som man kan kasta in hatten, som tur är. Inte sydvästen heller. Nej. Utan det är mera i den här dimensionen kanske. En liten krossskada skulle jag vilja påstå. Så det fixar vi. Och sen målar vi även botten på båten. Plocka bort roderbeslag och lite sånt där. Det vita partiet på stänkskyddet där framme vid centerbordet, det tänker vi spara. Så att det får vi maska in helt enkelt och måla. Ja. I rodret och stänkskyddet vitt, resten rött. Ja. Vi hörs, hej.